toppbilder. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Det är tisdag morgon hemma hos oss, fullt ös. Vi ska försöka få just lite frukost. Jag ska åka in till stan på möte. Jag och Lara. Så nu snabbt i med frukost och sen kan vi snacka. Hej, vilken gud outfit. Oh my god. Är det någon som är redo att gå på möte in i stan? Tuff med klänning. Så, nu är vi på väg. Alltså det är så stress på morgonen. Jag vet inte hur jag ska klara det. Nästa vecka ska jag börja på sån här bootcamp. Så att det är bara att vänja sig att ha någonstans att, alltså ha en tid att passa på morgonen. Men vi ska in på stan. Vi ska på möte hos mitt YouTube-nätverk. United Screen. Förlåt, alltså, gud vad jag läspar idag med tandställningar känner jag. Lara är inpackad och vi är på väg. Precis hem. Helt svettig. Det är typ 20 grader varmt. Fattar inte. Ni kan faktiskt få se hur vi målade här igår. Så det kan ni få se nu. Jag ska bara visa min mat jag köpte med mig från stan. Köpte libanesiskt. Vad gott. Och ni är vaken. Jag vill inte ha. Nej men ät brödet då. Du verkligen behöver en tan, känner jag. Åh, börjar bli blek. Ja, alltså jag hade ju gjort himla fint. In i Laras kommande rum. Men alltså, kolla hur det ser ut. Får det se ut så här? Alltså, alla bilbarnstolar är här för att vi inte har någon bil. Och alltså, ni ser ju. Det här är inget kul. Jag ska försöka styra upp lite här. Nu ska vi se. Är hon ledsen? Kan hända att bebis är lite hungrig. Och här har jag faktiskt en IKEA-kasse med grejer som är grabbarnas gamla grejer som jag inte känner att jag vill ha kvar. Så det ska bortskänkas. Det är två stycken som börjar bli ganska rastlösa av att vara hemma. Nu har i alla fall matat Lara. Jag ska försöka alltså, på något sätt göra ordning lite här i alla fall. Det här ska ju faktiskt ut i matsalen. För det är foam som vi ska lägga under golvet. Vi ska dega lite och nu, alltså det här vart ju jävligt mycket bättre. I alla fall just nu.
Det är fortfarande lite kaos, men så här får det vara just nu. Allt annat är ju också kaos, det spelar liksom ingen roll här hemma. Vill ni dega? Mm. Dags att fixa middag. Kyckling med ugnsrostade grönsaker och ris och pepparsås. Mums. Vi har en kompis här över som ska hjälpa Fredrik att lägga golvet i matsalen ikväll. Fantastiskt. Oh. Så att jag ska förbereda lite mat. Jag har tagit hand om vårt berg till tvätt. Jag har inte vikt klart allt än. Jag har väldigt mycket kvar, men jag har kommit en bit på vägen i alla fall. Okej, middagen är över som ni så fint kan se. Alltså jag hinner inte ens med. Halva matsalen är typ lagd. Ni är alldeles för snabba. Nej. Jo, det är helt sjukt. Jag hinner inte med att skapa content. Så hur jäkla fint blir inte det här? Va? Wow! Vi har precis ätit vår första frukost här i matsalen. Alltså, det känns så sjukt bra. Vi har ju det här bordet och stolarna än så länge. Innan, jag har faktiskt inte beställt något. Alltså, jag visade ju förra vloggen vad jag har tänkt att vi ska ha. Men jag har fortfarande inte beställt någonting. För det var ändå leveranstid på dem. Så att jag har liten tid att tänka ut. Men annars, skänken är här. Monstreran är här. Lounge-stolarna är här. Vi är så nöjda. Eller hur Fredrik? Va? Vi är så nöjda. Det är helt sjukt vad snabbt de la golvet igår. Och alla lister, golvlister. Alltså jag fattar ingenting. Det gick så jävla fort. Du köpte en kille. Alltså. Det känns i kroppen idag. Ja, jag förstår att det känns i kroppen. Men det var alltså så bra. Så nu kan vi liksom börja inreda här snart. Så spännande. Ska köpa gardinstänger. Eller gardinskenor upp till taket. Vi ska ha det här längs hela vägen. Eftersom vi har en dörr som går ut här. Så vill vi ha gardiner liksom hela väggen här. Också för att skapa lite så här mysigare intryck. Plus att där vill vi hänga en tv. Så att vi kan liksom se på så här morgon-tv och så här. Eller om jag och Fredrik vill sitta här. Någon grabbar in i vardagsrummet. Eller något sånt. Så det, och då kan man täcka tvn med gardiner. Toppen. Så det ska bli så kul. Så spänd på att liksom fixa ordning här inne. Och förstår ni vilka härliga videos jag kan filma till er här? Vad vill ni se? Jag kan laga mat. Alltså jag kan liksom skapa vad ni vill. Vad vill ni se? Hit me up. Men nu plocka undan. För snart kommer ju en annan badrumsfilma. Och kollar och ger oss en offert på badrummet.
Nu är snickaren här. Dags för lunchpaus. Eller lunchpaus, vi äter lunch. Jag och grabbarna. Jag köpte med mig mat igår. Libanesiskt. Som det varit över, Fredrik kan inte äta den. Typ ska vi äta nu. Sen ska ni sova och jag ska jobba. Du ska sova. Jo, ni ska ligga och vila. Mamma ska jobba. Mamma, gick jättebra med badrumsofferten. Jag vill rasa. Får vi se hur det blir? Jag har inte riktigt bestämt mig hur jag ska ha här bak. Men jag tittade hit den här spegeln. Och de här gamla ljusstakarna. Alltså de är svingamla. Jag köpte faktiskt på en loppis. Jag tror det var en inredningsbutik som sålde ut grejer. Så då köpte jag dem. Alltså 100 år sedan. 8 år sedan. Ja. Jag vill liksom ha den här stora monstreraren där. För att vi har routern där bakom. Så jag kan gömma den. Om jag inte kan göra på något annat sätt. Vi får se. Och det ska bli väldigt kul att inreda det här rummet. Så nu har grabbarna gått och lagt sig. Jag ska göra mig en kaffe och spela in ett samarbete nu. Ett sjukt roligt samarbete på Instagram. Se till att hålla utkik nu idag söndag när den här vloggen kommer upp. För att det är, vi vill inte missa det här samarbetet. Det är så, så bra. Så nu har jag precis spelat in samarbetet. Jag har redigerat det, jag skickar in det på utkast. Och precis när jag var klar så vaknade den minsta, minstingen i crewet. Så nu innan grabbarna vaknade så tänkte jag att jag ska försöka röja och fixa lite här i köket och matsalen. Tänkte jag. Vill du vara med på det? Är du okej? Okay? Är du nöjd här? Vad är sur? Varför är du sur för? Du har ju fått mat, du har fått ny blöja. Nu ska vi vara glada. Eller hur? En av våra bästa investeringar i år. Robotdammsugare som även kan moppa också. Så himla, himla trevligt. Besviken nu. Det var ju tanken att, eller jag trodde ju det, att lampan som jag beställde till matsalen skulle komma idag. För att jag fick ju såhär från Postnord att den kommer och jag bara, åh fan vad kul! Jag bara, helvete vad fort det gick! Men, det var bara själva glödlampsgrejerna som jag beställde som har kommit. Lampan har inte kommit. Och kommer nog inte komma. Än. Och jag taggade ju upp alldeles för mycket. Men ja. Vad är det? Jättetung. Ja, den är jättetung. Du behöver inte bära. Du behöver inte bära kossorna. Nej, speciellt inte i munnen. Jag tror det här är lampen i alla fall. Alltså. Åh, vad roligt paket. Ja. Har vi dem i alla fall tills lampan kom. Mina barn är så fruktansvärt less på att vara hemma. Fruktansvärt less. Men imorgon är det äntligen dags för dem att gå tillbaka till förskolan. Alltså de behöver det. Vi behöver det. Men gud. Sorry. Åh herregud, det var inte så här jag tänkte att det skulle börja. Och jag fick det i halsen. God morgon. Alltså ser ni, det är så dimmigt och friskt ute. Det känns som att det hänger vatten i luften. Alltså regn. Jag är ute på promenad med lillan. Grabbarna på förskolan. Äntligen. Inte för att jag inte vill vara med dem. Absolut inte. Men för deras skull. Alltså herregud vad de har varit.
energiska och rastlösa den här perioden. När de har fått vara hemma eftersom de har varit snoriga. Och vi har verkligen så här lyssnat på rekommendationerna och hållit dem hemma nu en vecka. Bara för att de skulle verkligen så här bli friska ordentligt. Som sagt, ute på promenad på väg till Willys. För jag ska panta och handla. För vi har ingen mat hemma och jag har ingen bil. Så att bara att promenera. Så det här får ju plats med extremt mycket i den här vagnen. Ni kanske undrar var hon var. Hon fick hamna i bärselet så att jag fick plats med allt som jag handlat. Jag har precis kommit hem. Måste förbereda datorn för att jag ska ha teamsmöte med Agnes och Ella om typ 20 minuter. Och Lillan är ledsen, men jag tänker att jag måste förbereda det här, mata henne, sen ska vi ha möte. Kaffe, Lara. Teamsmöte. Nu kör vi. Tjena! Och först och främst, stort grattis! Fy fan vad sjukt! Alltså gud vad glad jag blev när jag såg det. Jättekul! Åh, kul! Ja men alltså det kommer gå så fort. Ja, exakt. Alltså gud vilket bra möte vi hade. Jag kände mig så energi. Energirik. Jaha, vad vill du då? Vill du ha mat? Kanske. Va? Du har precis ätit. Ska inte mamma få äta en lunch nu? Va? Nej. Jag tänkte i alla fall göra lite lunch. Havregrynsgröt, som vanligt. Jag älskar min havregrynsgröt. Men frågan är om du vill ha mat innan. För jag tänkte inte sitta och äta lunch när du gnäller. Nej. Hade jag miss fortfarande på dig? Har mamma inte bytt om på dig? Åh, vad stark! Min här är stark tjej! Jag tror jag behöver göra. Jag tror jag behöver mata henne lite innan jag får mat. Klar med jättemycket redigering. Jag har käkat lunch. Det var super gott. Okej, lilla tjejen. Jättehungrig. Vi ska mata lite nu. BRB. Morgon med 3 barn och en hund. Det går inte fort. För att det var kaos. Nej men som sagt, igår var kaos. För när vi gick hem från förskolan så ramlade Lorenz och spräckte upp läppen. Alltså på 2 eller 3 ställen. Det bara rann blod. Tur att mina kompisar var med. För att jag visste inte, alltså Lara började gråta. Leo bara sprang. Så det var kaos, men det gick bra. Men vilket gjorde att jag inte så här filmade någonting igår kväll. 112. Behövde vi ringa dig igår? Ja. Men det ser fint ut idag. Hej! Det ser fint ut idag.
svullnaden har gått ner jättemycket. Nej men hörru, dra inte honom sådär. Men nu i alla fall är vi på väg till förskolan. Det är superhärlig dag. Nu kommer bilar här. Leo, kom här. Så, hemma igen. Håller på att fräscha upp mig lite. Jag känner ändå så här, det är fredag. Jag måste bli lite pigg. Då är det bästa sättet för mig att bara lägga på mig lite makeup. Och sen har jag faktiskt en kompis som kommer hit idag. Evelina. Jättemysigt, vi har inte setts på skit länge. Sen faktiskt hörde jag av min kompis Emily igår att ICA Maxi, där vi bor, har fått in jättestora fiolfikusar. Måste åka och kolla på det idag. Liksom ett stort träd. Jag har ju verkligen inte bestämt mig med möblerna. Tänker jag ska kolla runt lite. Nu var den lilla också. Ja, nej, men som sagt, jag har ju fortfarande inte bestämt mig med vad vi ska ha i matsalen. Tycker bara det ska bli sjukt kul och börja inreda där inne. Skulle ju verkligen vilja åka till IKEA, men det är ju löning idag. Så att jag tänker inte åka dit den här helgen. Nu frågade precis Evelina om hon kunde ta med sig Mish, hennes hund. Kenzo är hemma också med mig. Det kommer bli galet. Kenzo är inte ett fan av andra hundar. Sen ska jag också spela in ett samarbete som jag ska publicera på Instagram på måndag. Så det måste jag också, jag måste hämta ut paket, åka till ICA Maxi och kolla på det där trädet. Vet ni, det var någon som frågade. Jag köpte ju Kajas vattenfasta mascara och herre min Jesus vad bra fransar. Alltså den är svinbra. Men jag måste få tips av er. För att alltså jag får typ inte bort den när jag väl har sminkat mig. Jag fick lov att ta kokosolja här för att jag skulle kunna ta bort det. Det gick inte med vanlig rengöring. Och vilket jag kan fatta eftersom den är vattenfast. Men hur fan tar man bort en vattenfast mascara? För det värsta jag vet är när man blir så grå under och när mascaran fast, alltså sitter kvar liksom. Usch, det är det värsta jag vet. Men den ger så sjukt bra fransar. Älskar den. Och det sitter ju som berget hela dagen. Alltså vad är det här? Kommer mitt fredagsfika. Och vad sa du att det här heter? Dekorationskål. Prydnadskål. Titta. Det ser ut som rosor fast det är kål. Den kan bli fin i den här. Nu ska vi faktiskt packa in den här lilla skorpan i bilbarnstolen. Så ska vi åka och hämta lampan, har kommit. Helt sjukt, jag sa ju det till er i den här vloggen. Jag bara att det skulle ta jättelång tid. Men tydligen så finns den att hämta nu. Så nu ska vi åka och hämta den. Och sen ska vi åka på ICA Maxi. Och vi ska hämta ut hjärnedroppar till den här. Och vi kanske ska köpa lite godis till ikväll. Får stanna över på middag också. Supermysigt. Så det blir väldigt spännande. Fredrik ska sätta sig och köra lite kontorsjobb nu. Innan vi hämtar grabbarna. Kul! Myskväll! Eller hur? Det är så himla mycket att göra någonstans. Ja, det är bara att sätta och beta av det innan du hämtar grabbarna. Oj! Nu har vi hämtat ut alla paket som vi ska hämta ut. Nu är vi på ICA Maxi. Det här vågade inte jag säga till er förut när vi var hemma med Fredrik. Men de har fått in fiolfikusträd. Eller berättade jag det här förut? Jag kanske gjorde det. Innan du kom kanske jag gjorde. Ja, skitsamma. Vi ska kolla om de har såna här fiolfikusträd här i ICA Maxi. Ja, vi checkar. Och se om vi kan köpa med. Ett eller två eller tre. Men vad tycker du Evelina? Det är bäst att vi tar med oss en vagn. Jag tror det. Ja, jag ser dem. Sorry. Gud, vad billiga de var. Ja. 79 kronor. Så fina. Men nu fick jag just fina blommor av dig. Så nu behöver inte någon hundra. Men alltså ser du, det ser ut som ett fejkträd liksom. Men vilket ska man ha då? Alltså, kolla. De är så sjukt fina.
Vad fan ska man Ja, den är lite jobbig. Den var inte så tung. Var inte? Nej. Jag tycker det var finare än den där också. Vi tar det här ut. Nu tar vi det. App. Lasten som inte rör. Det är ju lampan. Nej! Akta! Nej men vad fan, du får ju akta så att den inte gör illa sig i toppen. Nej men vet du, nej men sluta, jag tror att den sitter bra där. Tror du inte? Nej, okej. Okay. Men du, var försiktig. Snälla. Men du, kan du snälla vara lite försiktig? Här kommer ett blombud också. Jättefint. Jag har ingen aning om det här. Vi måste öppna det. Det var inte Flora som har skickat den här extremt fina buketten. För de är stolta samarbetspartner med Cancerfonden. Rosa bandet kampanjen startar idag. Därför har jag fått den här fina. Där, årets Rosa bandet. Så fint. Hur gör man? Skruva upp. Aj, nu börjar jag få ont i det här. Behöver du bli pilla? Ja, men det är för att jag har ont. Ja, men det är bara att du är torr. Ja, jag har ju fått såna här sprickor. Ja. Som alla ni vet på YouTube. Men det var bättre för att jag började äta såna här B12 och zink. Mm. Det var mycket bättre. Men nu börjar jag komma tillbaka för att jag inte äter det på några dagar. Men nu, vi får se. Lampan sen tänker jag. Men nu ska vi börja förbereda lite mat. Jag säger att det här är verkligen min life savior. Världsledet. Alltså jag älskar det. Det är så sjukt smidigt. Tips till alla nyblivna mammor. Eller mammor överhuvudtaget. Vi ska i alla fall grilla ikväll. Vi ska grilla lite kött och lite sån här stark korv. Vi ska äta lite potatisklyftor i ugn. Vi ska ha lite bearnaise. Jag tänker att vi ska göra en tomat- och rödlökssallad. Och vi ska göra våra fantastiska majskolvar som är doppade i sriracha mayo och manchego ost. Så gott. Så gott. Det är ju suppers recept som jag ska börja. Favoritrestaurangen i Stockholm. Det är tips. Som att med sånt man gillar. Då blir det verkligen så här, man ger dem snyggt namn. Det är som grabbarna, de har alltid varit korvarna. Ja, jag är precis bara korvarna. Det här är skorpan.
The biscuit. The crack. Crack biscuit. The crack. The crack. Vi menar såhär crackers. Crackers. Jag menar skorpan, crack. Crack. Fel. Det var ett litet fel. Det var inte meningen. Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt. Så snart mat och kolla här. Här har vi lampans lampor. Och nu har vi försökt hängt den centrerad över det som kommer vara liksom matbordet sen. Vi har inte bestämt oss, men det kommer vara mycket större än det här i alla fall. Och där ser ni trädet. Nu ska vi äta. Åh, inte ledsen. Är du också hungrig? Nej, du har precis ätit. Hoppas ni tyckte att den här vloggen var väldigt rolig. Jag tycker att det är jättekul att vi har kommit igång nu med matsalen. Men som sagt, allt är inte på plats. Vi vet inte riktigt vad vi ska ha för möbler. Och vi måste känna lite på lampan. Och jag är jättenöjd med mitt nya träd. Ja. Du är inte nöjd med trädet? Jag är jättenöjd med mitt nya träd. Så. Du är inte lampan? Jo. Men jag tänker att den måste liksom... Bordet är för litet. Det är som att lampan tar över hela rummet. Alltså bordet måste vara större liksom. Vi släckte det, Fredrik. Vi ses igen nästa gång vi uppdaterar. Puss!